Hejsan allihopa och välkomna till en ny video. Det här ser ut som min giveaway som jag gjorde, inte med Ikea men med Ikea produkter. För jag hade den här klänningen, jag satt här och sen hade jag produkter där. Vi hade för sig annat hår. Men idag så kommer en väldigt så här efterfrågad video. För att jag ska prata om brun utan sol. Och det här är allt jag äger inom den kategorin, ansikte och kropp. Så jag tänker att jag går igenom allt jag äger, vad jag tycker och sen kanske vi tar några lite så här urklipp från videor jag har gjort. Att jag lägger in något litet klipp sådär, för det är ändå ganska bra. Och sen så slutar vi med att jag faktiskt visar er hur jag sätter på min absoluta favoritbruna sol just nu. Och ni undrar då, men vad har du på dig nu? Ingenting! Det här är solen. Och ni bara, ah, men hur kan du vara brun? Liksom, det är maj och det var typ 3 soldagar. Nej men okej, ja, gener och sen att jag har en balkong i söderläge och att jag äter tabletter solbrun som har beta-karoten i sig. Som gör att man blir lättare brun. Ja, det är bara det. Men jag ryggen är inte lika brun som ni ser. Så det är mest framsidan. Men jag ska absolut sätta på min favoritbruna sol ändå. Jag vet inte. Jag tänker bara att jag sitter här så himla obekvämt. Kanske ligger ner. Så här. Men okej. Vi går igenom då. Jag bara plockar någon. Det finns ju olika typer av brun utan sol. Först finns det Gradual Tan Everyday Lotion. Sådär. Där har jag 3 stycken. Först så har jag den här Mr. and Mrs. Tanny. Det här är ju ett... Alltså det här var egentligen ett pressutskick som jag fick hem. Och jag älskar deras produkter. Och den här är liksom färgad. Så den här brukar jag sätta på liksom, typ så här, innan jag ska gå och lägga mig för att jag vill bli brun dagen efter. Det jag inte orkar mos helt enkelt. Luktar jättegott. Den här kan ju verkligen kladda av sig på lakan i och med att den är färgad direkt. Man blir brun direkt men sen blir man brunare under tiden. Men verkligen, alltså älskar Mr. and Mrs. Tanny. Sedan så har jag Saint-Tropez. Som en märke som ni säkerligen känner igen ganska väl. Och det är deras Gradual Tan Classic. Och den här har jag använt alltså flera år. Också precis så. Den är vit. Som ni ser, den är vit. Den är ju också precis innan jag ska gå och lägga mig. Då sätter jag också på den här. Fast alltså, då gör jag bara på överkroppen. Så armarna och bröstet liksom. Typ väldigt skönt på typ vintern. Liksom, för att bara fylla på typ. Om man har haft mos. Men bara okej, nu börjar det bli lite blekare. Så sätter jag på Saint-Tropez. Ja, bara på kroppen. Och jättebra. Luktar lite äckligare. Den är också väldigt alltså, gammal. Alltså, det var ju en av liksom, de första som gjorde såna här Everyday Body Lotion. Så de hann inte liksom komma till med bättre doft liksom. Men den är faktiskt svinbra. Men det är, man får vara försiktig så att det inte kommer liksom kring händerna. Så då brukar jag liksom köra på sådär. Och sen ta på händerna. Och sen brukar jag skölja liksom bara typ handflatorna. Och försöka. Det är inte helt, blir inte helt hundra. Och händerna blir alltid mycket vitare. Men. Och sedan mitt nyaste tillskott är... Från Hawaiian Tropic. Deras Sunless Tan Cell Tanning Milk. Everyday. Gradual Everyday. Och alltså den här. Det är den jag använder nu. Och jag. Alltså när jag vill använda någon sån här. Och bara fylla på liksom. Jag tycker att den luktar svingott. Ger jättefin färg. Håller kanske så här 1-2 dagar. Så det är inte jättelänge. Men jag tycker att den är fantastisk. Så av de 3. Så det här är min favorit. Sedan då är det. Mos, tänker jag. Så jag bara tar någon och sätter igång. Här är en från Kix. Daily Gradual Tan Body Mousse. Jag har aldrig testat den här faktiskt. Tror jag. Nej, eller har jag det? Jag vet inte. Alltså jag kommer inte ihåg den. Så antagligen var den inte jättebra i och med att jag inte fortsatte använda den. Det kan vara så att jag använder den. Testar den på... Oj. Testade det på kanalen men att jag inte tyckte om den och därför
Kommer inte ihåg den. Luktar citrus. Ja, vi har den här från Bronsa. Deep Bronze Bronzing Mousse. Och den här har jag faktiskt testat här på kanalen. Och den gav faktiskt inte liksom så jättestor alltså skillnad. Däremot så ser man här på videon faktiskt att det gav väldigt stor skillnad. Så det är jag som har bara glömt bort. Men just det, jag blev torr och det var det som jag vet. Men jag blev faktiskt väldigt brun här, kan vi se på klippet här uppe. Luktar väldigt brun utan solig. Ja, så jag tror inte att den här var liksom en favorit på mig. Sedan har vi Tan Revel. Och alltså det är så sjukt. Alltså Tan Revel har ju verkligen lyckats med sin marknadsföring. Alltså det finns ju inget märke som man egentligen ser så ofta som just Tan Revel. Kanske inte just den här moussen, men i alla fall den för ansiktet som jag också har. Det här är nog deras Golden Brown Tanning Mousse. Och ja, jag lägger in en litet klipp här. Jag tyckte inte att det blev så stor skillnad av den här. Och det är det som är så himla så här. Väldigt många influencers som har samarbete med Tan Revel, de sätter ju på och så visar de då innan de sätter på och efter att de sätter på. Men det som händer är ju att det är väldigt mycket som försvinner när man duschar av. För grejen, man måste ju duscha av liksom det överflödiga. Men det är ju en bra brunta sol är om det liksom stannar på huden efter att man har duschat. Och jag upplevde inte att det var så mycket färg efter, alltså dagen efter. Så det var ju väldigt tråkigt. Och det är ju det, man får inte höra så mycket ärliga åsikter. Eller, inte så. Man får inte höra så många osponsrade åsikter om just Tan Revel. Förutom på min kanal, som inte har samarbete med Tan Revel. Men ja, jag kanske borde testa den igen. Eller inte, jag vet inte. Men... ja, jag blev inte imponerad i alla fall. Sedan också en väldigt populär produkt är ju Ida Varg Instant Self Tanning Mousse. Och den här är verkligen grym, luktar mycket godare än väldigt många andra. Blir en otroligt röd färg, vilket är intressant. Men det ser ändå inte naturligt ut, men det ser som om det skulle kunna vara. För ni ser på mig, jag är lite liksom alltså rödare i tonen än typ grön i tonen. Så därför är den här ganska, ja men lik den färg man skulle kunna få i solen. Jag tycker att den håller länge. Den är lite typ torrare i konsistensen när man ska applicera den. Men jag tycker att den här är faktiskt en väldigt bra brun utan sol. Man blir extremt mörk. Apropå mörk så har vi den här Sosu Dripping Gold Luxury Tanning. Och nej, den här, jag har den här i Ultra Dark så jag blir otroligt otroligt mörk. Alltså den är så grym, jättefin färg, lätt att applicera, håller typ en vecka. Så det här har verkligen varit en favorit. Jag har ju sagt det på min Instagram liksom hur många gånger som helst att jag älskar den här. Så den finns att köpa på Beauty Bay, Sosu, Suzanne Jackson. Men ja, man blir otroligt mörk. Så jag kanske, om jag skulle köpa om den här, hade jag nog inte tagit Ultra Dark. För det är lite väl typ på vintern att bli så här mörk som man blir av den här. Men jag tycker verkligen att den här är grym. Så man duschar ju efter typ så här 6 timmar. Men jag vet att Felicia brukar sova med den här. Och att det går, men det är helt okej. Sedan har vi B-Tan faktiskt. Som finns på Lyko. Och där har vi en som heter Tanned as Fuck. Och I Want the Darkest Possible. Så 2 stycken. Så en som är mörkare än den andra. Och där har jag bara testat den här som är den allra mörkaste. Och jag tyckte faktiskt att den var väldigt, väldigt bra. Jag kommer inte ihåg, men jag vet bara när jag tänker på att den var faktiskt alltså väldigt bra. Man blev mörk och det höll länge. Det var liksom en fin färg. Och det var inte mycket som försvann i duschen. Och där ska ju vara en då 1 hour self tan mousse. Luktar däremot lite busigt. Det luktar bus. Sedan har vi den här Hawaiian Tropic Sunless Tan Self Tanning Foam. Och ja, den här luktar också så jäkla gott. Alltså, jättebra. Jag testade den här också på kanalen så vi får se hur den var. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag tror inte att man blev jättemörk, men väldigt fint mörk ändå. Så att den har väldigt
Ja, men jag älskar liksom doften. Men jag har inte använt den någon gång efter att jag testade den, vilket är synd. Men det är också att jag blev kär i min favorit, som ni kommer få se snart. Så det här då i Dark. Sen kommer vi då till Mr. och Mrs. Tanny. Där har de en Whipped Tan Mousse som jag har använt typ en gång. Kommer inte ihåg hur det var, men jag skulle säkert älska den här. Så om ni gillar mer mousse så kan ni testa den här. Men nu till min absoluta favorit, och det är den jag kommer testa i video idag. Och det är Mr. & Mrs. Tanny Clear Tan Mist. Och anledningen till att jag älskar den här är för att det är en spray. Och jag har testat en spraybus tidigare, och det var typ Kicks, tror jag, eller H&M eller något. Jag kommer visa det sen. Men man sprayar, och så har man sin handske, och så smörjer man in. Och sen typ så 10 minuter senare är det torrt. Så då kan jag liksom gå och lägga mig. Så jag behöver liksom inte känna att nej, då måste jag gå runt kladdig i 6 timmar för att duscha. Nej, utan du kan sova med den och duscha på morgonen. Jag tror att man typ behöver inte göra det. Det kanske står det. Men jag tycker verkligen att den här är så himla bra. Och färgen är fantastisk. Och det är väl bara att det är så lätt. Och det är liksom inte kladdigt. För att jag tycker det är lite jobbigt ibland med mousse. För att man verkligen måste komma åt överallt. Medan den här bara sprider runt hela benet och sen smörjer in. Alltså, älskar. Så den här kommer ni få se mer utav sen. Ja, sedan har jag också en Tan Go Away. Så det är en Tan Eraser. Jag har inte testat den. Men det är från Bitan. Och det känns ju bra. Om den typ röda solen håller på att bli så här fläckig. Och man bara, gud, jag vill bara fylla på med ny. Man vill inte lägga lager på lager. Så är det här svinbra. Om det funkar, vilket jag inte vet. Sedan har vi den här från, som ni ser, använts så mycket av. Tan Lux The Body. Det här är Illuminating Cell Tan Drops. Så den här droppar du ner i din lotion. Så på samma sätt som typ en sån här Gradual Everyday Tan. Så kan man droppa ner den här i sin body lotion och smörja in innan man ska gå och lägga sig. Så jag tycker också att det här är svin nice. Väldigt dyr, men jag tycker att det ger väldigt fin färg. Du kan liksom, fler droppar ger ju mer färg. Och det känns liksom bra att smörja in sig med sin body lotion liksom, att droppa i. Så att ni ser, har älskat så mycket. Jag bara glömt bort den. Nu går vi över till ansiktet. Sen så har vi en sån här som man droppar in i sin nattkräm. Också då från Tan Lux, The Face, Medium Dark. Också svin nice och ger jättefin färg. Och den finns också i Light Medium om man känner att den här är för mörk. Väldigt dyr men jättebra. Sedan har vi den här från Bronza. Hydrating Bronzing Mist. Jag tror inte att den här gav så mycket färg heller när jag testade den tyvärr. Nej. Så den var ingen hit för mig. Och sedan har vi då Tan Revel. Ja, alltså det är typ lite så här upp och ner med den här. Ibland tycker jag att den är svinbra. Att den ger väldigt fint glow direkt när man har satt på den. Alltså jag skulle mer använda den här om man känner så här, nu vill jag bara se brun och fräsch ut under hela dagen, men jag vill vara osminkad. Alltså då är det här verkligen så himla bra. Och att man kommer vara liksom brun dagen efter, även fast man har liksom sminkat av sig. Men jag upplever inte att den håller så länge. Men det som gör också att den håller lite längre är att tvätta den. Så man kan ta ut, de här frågorna får jag liksom så ofta. Man tar ut den här, sköljer den med vatten och låter den torka. Och sen duttar av liksom här inne. Sen kan man stoppa in den igen. Då upplever jag att det blir, att brännan håller längre och att det blir mer färg. Men ja, alltså jag tycker en jättecool grej. Men mer just för att man ska vara fräsch under dagen som osminkad, mer än att det ska vara en bränna som håller liksom länge. Men ja, det är en lyxig grej liksom, att stå och spraya så. Det är ändå härligt. Sedan så tar vi de brunsoner jag använt på senaste tiden. Och då är det också en från Mr. och Mrs. Tanny 24 Hour Tan Serum. Den här ger inte jättemycket färg, men det känns som så här. Den luktar jättegott.
och känns liksom bra för huden, men ger kanske inte jättemycket färg. Sedan har vi en från Sosu som är en spray, och den här, mina vänner, ger så jäkla mycket färg. Men det är deras Coconut Scent Cell Tanning Face Mist i Medium Dark. Så man bara sprayar på och sen så bara får man, ja, göra så. Och den här ger mycket färg, man ser så fräsch ut och håller liksom typ, ja, 2 dagar. Men i och med att man ändå tvättar ansiktet mycket och sådär, så håller det inte lika länge som det på kroppen. Men älskar den här. Och sista produkten jag kommer visa upp är den här som typ snart slut. Det är då Kix Overnight Self-Tan Hydra Face Treatment. Och det här är ju Kix gamla märke, men jag tror att den finns kvar fortfarande. Ja. Och det här är min favorit. Jag tycker att den här ska ju verkligen återfukta huden, och det känns verkligen så bra att sova med den här och man vaknar upp verkligen så himla himla fräsch. Så den här rekommenderar jag verkligen. Ja, jag kommer inte busa med en på tag, men vi ses i alla fall till kvällen när jag ska applicera då min favorit brun utan sol här från Mr. and Mrs. Tanning. Okej, nu är jag här. Gud vad det låter mycket. Står här i badrummet. Mitt otroligt lilla, ni får liksom stå utanför för att det är så litet. Men nu ska vi sätta igång. Ursäkt. Vad starkt. Men problemet med den här är att man oftast får liksom mörka sulor eller fotsulor. Så det man ska göra är att smörja benen är att spraya benen och sen typ ganska snabbt när det har torkat på med strumpor, så att de inte, fotsulorna blir mörka. Men jag ska visa i alla fall hur jag sprayar ja, kroppen. Så här ser jag ut nu. Så här blek brun nu. Gud, jag är blek på ryggen. Så vi tar. Och sen så sprider vi. Så tar man en mitt. Jag sprider inte på handen, utan jag sprider det bara här över, men jag liksom drar ner på handen med handsken. Och sen är den klar. Så jäkla lätt. Ja, man kommer inte se någon färg nu, utan det är först imorgon. Så det kan vara lite läskigt, men ändå skönt. Så, ja, så sprider man på. Och så här ser det ut nu. Så vi ses. Just det. Jag använder också den här Kix krämen i ansiktet. Så får ni se hur det ser ut imorgon. Hello. It's the morning after. Oh, yeah. Och ja, jag skulle säga att jag är mycket brunare i ansiktet. Och jag använde den här. Alltså den är liksom vit. Så man bara smör in den. Luktar gott. Nu ska se hur brusen ser ut. Ja. Bra, gick. Det är inte jättestor skillnad faktiskt på min rygg. Men benen är betydligt mycket brunare. Men det är det jag liksom gillar med den här busen. Att man blir liksom tillräckligt brun. Och att man just kan sova med den. Och att den inte luktar ingenting nu. Och jag har ju inte duschat. Så det är det jag gillar med den. Men om ni vill bli svinbruna så köp Sosu. Om ni bara vill bli lite brunare och lite snabbt och sova med den. Lite snabbt. Men ja, så är den här från Mr. och Mrs. Tanning. Jag var ju väldigt brun här på framsidan liksom, så det kanske därför inte syns så mycket. Men i alla fall, när jag släpper avsnittet så, eller avsnittet, när jag släpper den här videon, så har Kix 25% rabatt på all sin brunta sol. Så en del finns sånt där. Jag har länkat alla brunta sol här nere. Men ja, det var det i alla fall. Så
Glöm inte att trycka tummen upp om ni tycker om såna här videos. Så kan jag säkert gå igenom någonting annat. Om ni vill se typ så här alla mina highlighters. Alla mina, ja, någon annan kategori. Så ses vi igen på söndag. Och då kan det bli så att jag filmar en när jag följer min första tutorial som jag gjorde här på YouTube 2016. Så jag hoppas i alla fall att du tyckte om den här videon. Så ses vi nästa. Hejdå!